års tystnad så har vi nu äntligen fått lyssna till Eagle Eye Cherrys stämma igen. Ja, Streets of You har ju spelats mycket i radio. Vi ska alldeles strax höra en ny låt som Eagle Eye ska bjuda på. Men först lite snack. God morgon. God morgon. God morgon. Det har varit en lång morgon för dig. Ja, det har hänt mycket i världen. Ja, det har det verkligen. Men jag tänker, det som är så coolt med dig är att du har ju tillhört musikvärlden i princip sedan du föddes, för du kommer från en musikerfamilj. Men du har ändå valt att liksom gå in och ut ur den här branschen rätt mycket på något sätt. Vad ger det dig att liksom inte stå där hela tiden på något sätt? Ja, nej, men det är väl ett vanligt liv också. Ja, men det är det. Att komma undan och... Alltså, jag älskar all framgång man har haft. Det har varit otroligt kul att få uppleva allt jag har upplevt. Men sen gillar jag också det här att vara lite anonym och inte få så mycket uppmärksamhet. Så jag har ett behov av att försvinna lite då och då. Mm. Men sen saknar jag det. Och så kommer jag tillbaka. Kommer du tillbaka. Och turné, det är någonting som ligger dig varmt om hjärtat, ja, också. Och det har varit moroten. Det är därför jag... kom tillbaka, för jag älskar att spela live. Så att, ja, vi har varit ute lite nu i höst och spelat i Europa och spelat i Sverige snart i februari. Mm. Så det blir kul. Men du har ju mer i det här ändå från din uppväxt. Men ja, vad är det som liksom lockar dig med just turnélivet? Det kanske inte alltid är så glammigt, kan jag tänka mig. Nej, men jag är som sagt, min pappa var jazzmusiker och vi reste som familj väldigt mycket som barn. Och inte lika lyxigt som jag gör. Men så att det är ett liv. När jag började turnera med första plattan, då var det som att komma hem för mig. Det är ett liv som jag har levt väldigt mycket. Och så att jag trivs jättemycket med att leva på bussen och bara resa från stad till stad och spela musik. Det är det bästa som finns. Och sen har du ju många strängar på lyran, där fick jag till det. Men du spelar ju, du är skådis också nu. Du har ju faktiskt medverkat ju i Lyckliga kan ingen vara, som beräknas vara liksom årets julfilm i Sverige. Ja, men det är häftigt. Intressant också. I filmen är du gift med Lena af Sandberg. Ni hade ju faktiskt ett förhållande i verkligheten. Ja. Ganska långt förhållande dessutom. Ja. Och hur var det då att mötas på vita duken? Det var helt förfärligt. Ja. Det syns inte i så fall i alla fall. För ni spelar väldigt bra tillsammans. Det var jättekul. Ja. Vi känner ju varandra fortfarande. Ja. Och att åka tillbaka till New York, där man hade ett liv en gång i tiden. Och vi hade ett liv tillsammans där. Och få spela film där. Och det var fantastiskt kul att åka hem dit och göra det. Mm. Så att vi träffades på en audition i New York, så vi provspelade för en reklam som jag fick. Och inte hon, en gång i tiden. Jag var på väg att dra därifrån, för det var så mycket folk och så varmt. Men så träffade jag henne och vi började prata och blev kvar och så fick jag jobbet. Så att, då visste man att det här är nog bra. Ja, verkligen. Och det är lite roligt att ni liksom möts på den platsen nu igen då. Men hur var det att spela in den här filmen? Det var otroligt kul. Jätteskönt team. Staffan Lindberg var superskön att jobba med, så för mig som inte har jobbat som skådis på jättelänge så var det så här perfekt läge att göra det. Och filmen, nu har jag ju sett den, jag tycker den är väldigt bra, så att det känns också bra i tur. Ja, men spelar amerikansk fotograf. Ja, jag spelar amerikansk fotograf. Och talar bara engelska. Mm. Så det är text när jag talar i filmen. Och det kändes också ganska bekvämt, eftersom när jag var skådis i USA då var det på engelska såklart. Mm. Så att, känner mig ganska hemma. Mm. Om en stund så ska vi få höra dig med Remember to Breathe. Mm. Berätta, vad är det för låt? Remember to Breathe är... Det är som bara några sekunder. Det är det här när du har träffat någon, du vill så gärna att det kommer bli något. Det kanske är första gången du är hemma hos henne och så är det dags att gå hem. Men du vill så gärna inte göra det. Och så bara, det är liksom, hela låten är bara just den här stunden där det känns som att nu, det är något på gång här. Mm. Då får man inte glömma andas. Nej, precis. Nej. Hjärtat börjar slå och man måste komma ihåg det. Vi har fått tjuvlyssna. Väldigt, väldigt vacker låt med pedalstil och en fin känsla. Vi är väldigt glada att du vill vara här och spela den med oss. Ja. Och lycka till med film och med turné i februari. Ja. Och god jul. Ja. Tack samma. Det känns som att du kommer kliva av det här offentliga livet om en stund igen. Men nu är du här i alla fall. Jag är lite gammal nu, så att, nu får jag köra på. Det är bra. Sköt om dig. Tack.